i medvirkning til folkemord. Kan jeg få en intervju med deg, Sofie? De som er norske, de som er norske. Kan jeg få en intervju med deg? Bella, ciao! Du filmer ikke meg. Nei. Bare gå vekk. Gå vekk. Ja, det er du som bestemmer deg. Varför fotar du då? Varför fotar du då? Varför säger du att jag inte får filma? Nej, du ska filma mig. Du är nazi, Anna Bråttor! I Drammen så har de mye pregbakke i Drammen, ja. Hvis du ser i kommentarfeltene, så er det Ali, Mohammed, Abdullah, Fatima. Vi satte testen i dag. Dere er her for å starte og si han, så kan du ha noe å lese, så du kan bli smart. Det betyr mer. Se vi på TV-en. Vi elsker alle ut av svensker. Å, machete. Å, knivstikking. Ikke snakk om alle de... Hei, Sverige, si nei til rasister som hun som filmer. Alle kriker og to kroker av Norge. Det som är intressant är ju då att svenska numera är fritt vilt. Khomeini har ju sagt att det är helt okej att dräpa dem. Och då tänker jag, så det är då helt okej för dem att ha ihjäl mig också. Det här är bara som sagt ett test som alternativ media gör idag. Så jag väntar på, nu är hon här, gör det mig en gång till så går jag till polisen så bara så du vet det. Åh, kom inte att tro mig. Jag tror vi ska ta en prat med polisen. Hur mycket ska de få gå på med, tycker ni? Det är ju din intresse att hålla lite unga, är inte det? Nej, jag står med en flagga. Ja. Men du kan också träffa. Menar du att jag provocerar dem när jag står med en flagga? Alla andra då? Alla andra då? Du kan också träcka dig lite unga. Men först så försöker de så sönder min mobil. Och sen kommer de med kroppskontakt. Det är inte okej. Okay. Jag tycker du ska göra ditt jobb. Men du kan också ta ditt eget ansvar och hålla dig uppmärksam. Så jag ska ta ansvar för att de är på mig? Men hvis du ikke trekker deg så nærme, så kommer ikke de heller nærme deg. Jeg tykker du skal titte noga. Det er de som oppsøker meg. Har du sett det? Nu har det skett 2 gånger och kommer om en 3rd gång med fysisk kontakt. Då anmäler jag er för att inte göra det. Jävla pack. Ni säger att jag ska ta ansvar. När det är de som uppsöker mig. Så nu gör vi ett test till då. Jag står här bara med mitt flagg. Och så ska vi se vad de gör. Och så har jag sagt till politiet att om de kommer en 3rd gång och ger sig på mig, då blir jag förbannad. Här är en man som var på plats väldigt tidigt. Nazi! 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 Kom dig till Sverige för fan! Är du rasist eller? Hörde ni det? Han sa att jag ska tillbaka till Sverige och så är han själv mot rasism. Det var väldigt smart. Jag tror han tror att du är på det sidanlaget. Ja, bara för att jag har en svensk flagga. Nej, jag vet inte. Jag tror det är för de sa hej i Sverige. Han säger att jag ska åka tillbaka till Sverige. Är inte han i lite fel land då? Jag tror inte vi ska snacka sånt, ja. Jag tror bara jag la det lite. Nej, men det är det jag menar. Jag använde hans retorik. Det är det som är så komiskt. Det var han som sa det, inte jag. Ja. Ni hörde det. Jag viftar med svensk flagga och han säger att jag ska dra tillbaks till Sverige. Jag undrar vem det är som är den riktiga rasisten här. Du får gärna ta bild av mig och sända till Sverige. Varför vill du att jag ska åka till Sverige för? Så du säger att jag ska till Pakistan? Har jag sagt det? Jag har inte sagt någonting. Ja, nu saknar han argument helt plötsligt, den här mannen. Det är samarbetet med Hitler! Det är jordade! Det är det jordade! Du och dina liksinnade! Fascister! Vad sa du? Vem är du? Jag är Anneli från Alternativ Media. Och du? Men du må gå på andra sidan. Du är dubbelblogg här. Du ska inte vara här. Vem bestämmer det?
Ja, fordi vi er her antirasister. Du, rød... Vi er antirasister her. Hallo! Hallo! Jeg bare tenkte å sjekke inn denne fine trøyen. Hvis du kommer med mobilen i trynet mitt, jeg skal knuse den. Hei. Du filmer ikke meg. Nei. Bare gå vekk. Varför fotar du då? Varför fotar du då? Varför säger du att jag inte får filma? Nej, du ska filma mig. Aha, jag tänkte filma den här äckliga tröjan. Satan loves all the children. Nej men hej! Hej! Vi tränger svenska fascister. Nej, ni vill inte ha svenska här i Norge. Nej, jag förstår, jag har förstått det. Du får bedre vinkel hvis du filmer der borte. Jeg filmer hvert jeg vil, så er det, vet du. Ok. Fordi dere hører ikke til her. Vi skal til. Det er jo en kommentar som er veldig interessant. Så rabiata med at de kekser. Det er jo en som ser. Rabiata med at de kekser. I medvirkning til folkemord. Kan jeg få en intervju med deg, Sofie? Vi som er norske. Kan jeg få en intervju med deg? Ciao, ciao. Jeg sa det til dere, men dere vil leke litt. Jeg sa det. Nei, men hun provoserer. Hun kommer med kamera i spinnene våre. Nei, men hun står i tvinnet på folk også. Hun kommer i tvinnet ikke. Så ta ansvar og gjør jobben din. Nei, men du, har ikke, du hørte ikke på meg i sted, så hvorfor skal jeg høre på deg? Vær så god. Men det er vår side. Men det er vår side. Det er vår side. Og det er sånn tradisjonen er. Jeg vil gjøre en polisanmelde på Sofie Rana. Dere har aldri gjort dette før. Dere har alltid bortvist dem til andre siden. Hvorfor i dag? Nei, jo, det gjør du. Hvor er du fra? Ikke filmer. Nei, hvor kommer du fra? Du, hvor kommer du fra? Hvem er saken? Ikke filmer han. Hvor kommer du fra? Hvilken selskap kommer du fra? Er det mediehus eller sånt? Jag ville göra en anmälan för Sofia Rana. Ja, som ni ser så angrepp de mig och flaggan. Så nu ska vi göra en polisanmälan för Sofia Rana. Nu gör polisen sitt jobb faktiskt. Det är bra. De avvisar alla folk runt mig och jag ska få göra min polisanmälan. Fredliga Sofia Rana visar sitt sanna jag igen. Hon som är mot våld visade sitt sanna jag genom att slå sönder min telefon i backen. Så blir det ju när man är hög på droger. Står du här alene, eller har du noe med deg? Jeg står selv.
Så jeg stopper her. Det som skjer nå er at fordi du har lov til å stå og filme, det er greit. Men på grunn av at du filmer, så er det veldig provoserende. Det kan være. Og vi ønsker ikke at det skal skape noen større situasjoner enn det har gjort nå. Derfor så får du beskjed om å trekke lenger unna. Du får lov til å stå og filme, men ikke her. Jeg forstår ikke det der. For de har jo filmet meg. Ja, men det, vi har fått sendt beskjed om at de skal holde seg unna deg, og du trekker unna dem. Ja, men de kom jo på min telefon i bakken uten at jeg gjorde noe. Kan du vente deg? Ja, de kan inte komma när jag bara står och filmar på avstånd. De kan inte komma och slå min telefon bara i backen. Det är helt enig. Men på grund av situationen som uppstår, för du står och filmar, så får du besked om att dräcka längre unna. Du måste dräcka bak dräcken i hvert fall. Så som vanligt så ska den som är fredlig dräcka sig. Det, jeg forstår at du kan føle urettferdig, men poenget er at vi har også lov til å være her og motdemonstrere. Ja, det har jeg også. Ja, og fordi du filmer, så fremproduserer det situasjoner som vi ikke ønsker at skal oppstå. Ja, men nå er det så. Derfor får du beskjed om at det er noe forskjellig ting. Men nå er det så at de har filmet meg også, og jeg går inn og slår sønder deres telefon, og jeg hører. Ja. Så da tykker jeg at de kan flytte på. Hvis du ønsker å anmelde dem, så har du det. Ja, det gjør jeg. Da kan du gjøre det etterkant. Det går, vi får ikke gjøre det nå. Ja, hva skal jeg gjøre der da? Det kan du gjøre på Twitter. Da vil jeg ha ditt navn for å si vittnen til. Ni så du hva... Du kan få tjenestenummeret mitt. Navnet mitt får du ikke. Ja, tjenestenummeret. For jeg behøver i så fall... Jeg vet jo hva polisen gjør og sier at... På grund av brist på bevis så har inte det skett. Men ni såg ju att hon slog bussen. Tjänstenummer mitt är dubbelt 3995. Men vad sa du? Ja. Da vil jeg pet på deg, be deg trekke bak hekken. Og der kan du få lov til å stå inn. Så som vanligt så ska de fredliga flytta på sig. De fredliga ska flytta på sig och de våldeliga får stå kvar. Som ni ser. De fredliga ska flytta på sig. Men nu har jag fått hans tjänstenummer och nu har jag ju kan göra en polisanmälan på Sofia Rana.